David Nordberg, bartender här på Tempel. Vad blir det idag? Idag ska vi göra en frozen strawberry daiquiri. Frozen strawberry daiquiri. Ja, det är alltså en utveckling av den klassiska daiquirin, antar jag då. Vad är det en klassisk daiquiri egentligen? En klassisk daiquiri består av ljus rom som också är basrommen eller basprodukten i denna drink och socker och limejuice. Ja, men nu gör vi någon sorts variant här då med jordgubbar som också har någon sorts fryst karaktär över sig, förstår jag. Ja, vi kör. Ja. Som sagt, var basspriten är rom, ljus rom, och sen har vi jordgubbspuré som vi gör en egen här på Tempel. Jordgubbspurén består av jordgubbar som är uppsockrade med vanligt vitt socker och limejuice som jag slagit upp i våran blender. Det jag ska göra är att jag först kyler cocktailglaset för att inte drinken ska smälta allt för snabbt. Sedan en väldigt enkel grundläggande sak för mig är att 2 skopor is rågade i blendern. Sedan rommen, 4 centiliter, slår jag i. Och därefter har jag i ungefär 10 centiliter jordgubbspuré. Detta slår jag upp. För att sedan tömmer vi det kylda cocktailglaset och slår ur all vatten. Häller upp daiquirin. Allt ska med. För att sedan garnera med en skivad jordgubbe högst upp på toppen. Och sugrör. Där har vi en frozen strawberry daiquiri. Frozen strawberry daiquiri. Smaskas. Vad säger vi om den här drinken då? Det här är en väldigt skön sommardrink för tjejer. Så ni killar tycker jag kan ta och köpa in till tjejerna som är med i sällskapet. Bra idé.